Tack så mycket, Jonas. Och ja, jag står här redo alldeles nu med ingen mindre än Sveriges energi- och digitaliseringsminister. Varmt välkommen säger jag till dig, Anders Ygeman, direkt ifrån Stockholm. Tack så mycket. Anders, vi ska ju få chans att prata en hel del med dig just runt industrin och digitalisering i stort. Men jag börjar med att säga att ord, ljud och bild är nu din. Så varsågod. Tack för möjligheten att medverka på Elmia Subcontractor. För drygt 150 år sedan var Sverige ett fattigt jordbrukssamhälle med stor svält och nöd. 1800-talets industrialisering gjorde Sverige till ett av världens rikaste länder och skapade grunden för vårt välfärdssamhälle. Nu står vi återigen mitt i en ny samhällsomvandling. Istället för kol och järnvägar består omställningen idag av data, artificiell intelligens och robotar. I likhet med tidigare omvandlingar är industrin en avgörande grundbult i vår tids digitala och gröna omställning. Regeringens målsättning är hög. Sverige ska vara det land i världen som är bäst på att nyttja digitaliseringens möjligheter. Och hur går det då? Ja, det korta svaret är att det går bra. Sverige ligger i absoluta toppen i de flesta internationella mätningarna. Sverige är exempelvis ledande när det kommer till snabb uppkoppling, invånarnas digitala kunskaper. Och vi har ett näringsliv och en industri i digital framkant. Samtidigt kvarstår flera utmaningar. Tillgången till stora datamängder kommer vara avgörande för framtidens digitala innovationer och användningen av artificiell intelligens. Detta syns redan idag genom exempelvis självkörande bilar och AI-diagnostiken och cancervården. Trots många goda exempel ligger däremot Sverige efter i den datadrivna ekonomin. Exempelvis använder endast 5% av företagen artificiell intelligens i sin verksamhet. För att öka företagens tillgång till data har regeringen antagit en nationell datastrategi med målet att göra Sverige ledande inom datainnovation och artificiell intelligens. Det är ett första steg mot att fullt ut kunna nyttja de stora möjligheter som AI innebär för välfärd, klimatet och för svenska företag. En annan utmaning är bristen på rätt utbildad personal som idag kan vara flaskhals för expanderade företag och industrier. Regeringen har därför byggt ut universitet, yrkeshögskolor och vuxenutbildningar med 160 000 nya utbildningsplatser. Genom det nya omställningsstudiestödet genomförs också nu den förmodligen största reformen för livslångt lärande sedan att internet kom till Sverige. Fler insatser kommer att behövas för att möta de ökade behovet av kompetensutveckling som kommer i digitaliseringens fotspår. Den digitala omställningen innebär löften om ökad välfärd, en starkare ekonomi, fler och bättre jobb. För löften att infrias krävs det att vi alla jobbar tillsammans. Näringslivet, politiken, akademin. Trots att Sverige är ett litet land har vi genom historien visat att vi kan åstadkomma stora saker. Precis som i tidigare samhällsomvandlingar kommer industrin vara grundbulten i vår tids digitala och gröna omställning. Jag ser fram emot ett fortsatt gott samarbete mellan politiken och svensk industri för att se till att Sverige fullt ut tar tillvara digitaliseringens möjligheter. Tack så mycket. Tack så mycket för det, Anders. Och digitalisering, aldrig har väl det ordet varit så högt på agendan som just nu. Och vi hörde strömma igenom lokalerna här bakom inom mässområdet. Och jag tänker så här, vi är ju någonstans nere i tillverkningsindustrins centrum. Här nere i regionerna. Och vi är här på den här mässan med just fokus på tillverkningsindustrin. Och en första fråga till dig, Anders, är vad är tillverkningsindustrin i regeringens digitaliseringsstrategi? Jag tror den har en helt avgörande del. Om vi tittar 8-10 år tillbaka så hade vi en regering som sa att industries in Sweden is basically gone. Och sen fick vi en regering som pratade om nyindustrialisering istället. Det ser vi nu resultaten av. Vi ser Europas största batterifabrik byggas i norra Sverige. Vi ser Hybrid. Vi ser hur Volvo på västkusten tar hem den största ordern på elektriska lastbilar i hela världen. Vi ser hur vi utvecklas och ligger i framkant och är Europas mest innovativa nation om man får tro de rankningar som görs. En annan fråga i just samma område är ju, kommer regeringen att förlänga eller fortsätta med projekten som digitaliseringslyftet och robotlyftet som nyligen eller inom kort kommer avslutas?
Det återstår väl att se exakt hur vi utformar våra program. Men att vi måste ha insatser inom robotisering, artificiell intelligens och datadriven innovation. Det är alldeles självklart. Mm. Du pratade ju om det här tidigare i anförandet. Om att vi vill ju klättra på den där listan. Och vi vill ju se till att bli bäst i världen på detta. Och du sa att det går bra. Och hur bra går det egentligen om du får liksom beskriva det ännu lite mer? Men om vi är ett land på 10 miljoner invånare längst upp i norr på jordklotet och vi är Europas innovativaste land, då går det väl ändå hyfsat. Och när vi sammanställer sådana här rankingar, så är ju, om vi tittar på digitaliseringsområdet då, som är lite mer avgränsat, då kommer vi i topp 3 på nästan alla. Och tittar vi på nyföretagande på det här området, så Sverige och Stockholm så är väl den stad utanför Silicon Valley där det finns flest, det man kallar för unicorns, enhörningar. Alltså startups värderade till över $1 miljard. Det är klart att vi slåss ju då i, kanske med Sydkorea, Kina, USA som de som också ligger i framkant på lite olika områden. Mm. Och du var ju på och pratade här tidigare om kompetensen och det livslånga lärandet och så vidare. Och jag tänker där, hur kan akademin och industrin och politiken samarbeta för att den akademiska kunskapen även ska mer komma industrin till godo, anser du? Desto närmare samarbete vi kan ha, desto bättre tror jag för både akademi och industri. Och tittar vi på fordonsindustrin så är de ett väldigt nära samarbete med akademin. Och jag tror att det är avgörande för att vi ska kunna ta de här nästa stegen också. Men det är också ganska viktigt att vi inte bara tror att vi kan utbilda hela arbetskraften inom akademin. För tar man en högskoleutbildning till civilingenjör så kan det ta 4-5 år innan du får en fullbakad, nybakad ingenjör. Medan vi behöver höja kunskapen om AI och om digitalisering bland de som redan finns i arbetskraften. Och då har vi lagt på förslag nu ett kompetenslyft som gör det möjligt att vidareutbilda sig med 80% av lönen i ett år. Just för att kunna lyfta kompetensen genom livet. Jag tror att det är ett avgörande steg för att Sverige ska kunna vara en konkurrenskraftig kunskapsnation. Mm. Ett avgörande steg, och kopplat med när man pratar digitaliseringens möjligheter, så är det ju lätt att man någonstans landar i att det ibland faktiskt handlar om de stora så kallade drakarna i det här. Hur kan vi tillsammans se till att även både små och medelstora företag inom tillverkningsindustrin kan få tillgång till kunskap och kompetens inom hela digitaliseringens teknikområde? Eller hur går tankarna där? Ja, ett sådant exempel är ju att vi har tagit och översatt ett finskt initiativ för AI som gör att du själv kan ta en 5-poängs grundläggande högskolepoäng, kurs i AI i din mobiltelefon eller i din dator på din arbetsplats utan att behöva lämna arbetsplatsen eller hemmet om du hellre föredrar det, och då höja hela arbetsstyrkans kompetens. Det finns också en vidareutbildning i det som ger högskolepoäng. Och sen tror jag att när vi träffas och har de här klusterna, så även den innovation och den teknikutveckling som sker i stora företag kommer också de mindre företagen till det. Tack för den. Du, en sån här lite avslutande och avrundande frågeställning i den här är ju, vi hör ju mycket begreppen som smart industri och den digitaliseringen runt allt det där. Och jag tänker så här, ibland är det som så att vi kanske har fokuserat tillsammans, alltså branschen och politiker, lite för mycket ibland på smart industri och missat att förbereda oss för de smarta produkterna som kommer ur det, eller hur är taken på det? Vad är dina tankar runt det? Hur menar du då? Men jag tänker som att, kan det vara så att vi tillverkar väldigt mycket smarta produkter och är i väldigt framkant på det, men är vi redo för alla dessa smarta produkter rent samhällsmässigt? Ja, det tror jag. Vi är ju en av de länderna som ligger längst fram och är mest sugna på att pröva ny teknik. Vi har ju sett under de senaste 20-30 åren hur många av de stora globala företagen gärna prövar teknik i Sverige. Eftersom de vet att vi är early adapters, vi är språkkunniga och har snabbt att ta till oss det. Sen är det ju upp till tekniken också och vinna människorna. Det kan ju vara så att ibland är smart teknik som kanske inte gör så stor nytta i verkligheten.
Anders Ygeman, stort tack att du var med här på öppningen av Elmia Subcontractor år 2021. Och det är väl bara ännu ett liksom bevis i stegen av digitalisering, det som sker just nu. Du där du är, vi där vi är, men likväl är vi alla med på Elmia. Tack för din medverkan. Tack så mycket.